Y'all know what day it is, and I'm gonna walk into my living room. Also, the lighting in my living room is not playing me. Jag älskar ljuset som kommer in i mitt vardagsrum, men det ekar fortfarande, det är som balls in there. Idag är det jultid. Jag var lite osäker om jag skulle vlogga eller inte, och så vaknade jag idag och bara, hell yeah, bitch, you gonna vlog. Och jag har precis vaknat. And I'm in such a good mood. Där står min väska. Nej, där står min väska. Och där hänger min klänning. Och jag ska hoppa in i duschen nu. Mitt hår är blött för att jag duschade det igår. Men jag ska shower my body and get clean. Och sen ska jag göra mig klar lite grann hemma. Och sen ska jag åka och möta upp Jakob på hotellet som vi ska bo på i natt. Do you wanna know what we need this morning? Jag kommer ha den här låten på hjärnan hela dagen. You already know. Jag älskar, jag hade på Periscope, satt jag på musik och så fick jag feeling från en låt jag inte hade här på skit länge. Jag bara, nej. Och så någon bara, vad leker du? Oh, okay, bitch, sorry. This is my castle, I do what the F I want in here, okay? Nej, okej. Okay. I'm not gonna give you attitude. Klockan är inte ens 9 på morgonen. Nu ska jag snappa Jakob och se att jag är vaken. Tänk om Snapchat hade ett kul tuben-filter. Oh, I would cry. Fast de har bara sådana här konstiga, för I cannot deal with that in the morning. God morgon! Det är kul tuben idag! Oh! Jag körde en kajus. Jag är vaken. Så god morgon! Fälso. I'm so cheesy. Okay, anywho, nu ska jag hoppa in i duschen and get this party started. Nej, jag skämtar inte, jag lyssnar på det här. Repeat. Inget now shower. So fresh and so clean. Y'all know what it's time for. Okay guys, let's officially start this day. Cheers. Det här är min dryck. Livets dryck. Nu ska jag blåsa håret. Och jag ska visa er en grej som jag brukar göra när jag vill ha lite extra volym. Min kompis Emma är frisör. Hon tipsade mig om det här saltvattensprayet. Det är Björn Axén Saltwater Spray. Det här är det bästa saltvattensprayet jag har använt någonsin. Och när jag vill ha extra volym. Håret blir lite, ja, men lite torrare i texturen när man använder det. Så jag brukar spraya när jag vill ha extra volym. Typ när jag ska locka håret. Så nu ska jag spraya genom hela håret. Sen blåsar det. Jag kan länka det i min description box, för jag vet att det här säljs inte på överallt. Men jag kan lägga en länk om jag hittar det i min description box. Det är i alla fall balm och det luktar hur gott som helst. Let's kick it old school, shall we? Just perfect timing, Barb. Hello, Bob. I'm all good, how are you? I'm trying to get here only, so my FaceTime. Oh, FaceTime, okay. Hello. Are you in the vlog now? Do you want to say hi? Hello, vlogger. Hello. I'm so excited to meet you all, guys. This is Bob. This is Bob with me. Nu ser jag ut som världens chillaste människa, för jag har en för stor t-shirt på mig och ripped jeans. Men jag ska börja bege mig mot hotellet nu, och jag tänker att chill outfit is better than anything else. Så nu ska jag packa ihop mitt smink och allt som jag ska ta med mig till hotellet. Och sen ska jag göra resten på hotellet. Och på min tröja står det rather late than ugly. You can call me. Nu ska jag bara lägga ner. Ja, men det sista jag ska ha med mig helt enkelt, och sen ska jag börja fara mot hotellet. Nu är jag framme på hotellet! Och eftersom att jag och Barb, även kallad Jibu, is fancy bitches, så har vi bokat ett deluxe room. Så här är vårt vardagsrum. Och here's our bed and our little bedroom. Och
Here is our bathroom. Det här, stort plus, stor spegel. Jag tänkte ta med min lilla förstoringsspegel, för det har de såklart inte. Men man kan stå nära som fan här. Cause I need to be close to do my eyebrows. Nu ska jag hänga upp min klänning och sen ska jag gå och köpa en hårroller som jag har lovat att köpa Jakob. Som jag har lovat Jakob att köpa, menar jag. Ska hänga upp min klänning först bara. Så den inte blir skrynklig. Sen ska jag köpa lunch och sist. När vi var i New York, när jag bara la mig i sängen som Jakob låg i, så sparkade han ner min resväska. Så att vi får se hur någonting går. But survive. Men nu ska jag springa iväg på stan. Jag tar nog inte mer på det, som att jag bara ska in på ICA snabbt och in på Clas Ohlson. Så att vi ses igen när jag är tillbaka på hotellet. Nu är jag tillbaka på hotellet och Jakob får precis, för att han fallit fram och tillbaka. Så att han ska livesända idag. And I'm so proud of him. Det jag ska göra nu är att göra mig klar. Lite i racerfart. Åh gud vad gud ljus det är här inne. How am I gonna work with this? Shit. Mm. Det är riktigt jävla gult ljus. Det är bättre ljus här, men det finns ingen spegel här. Jo, där! I'm gonna work with this mirror. Okej, way better. Nu kommer jag ta noll hänsyn till mina hotellgrannar, spela loud ass music and get ready. Nu ska ni få se min väska. För en kväll och en kväll only. Jag hade den här väskan när jag åkte till LA och det var liksom en hel vecka. Here's my new jacket! I love this jacket. It's so goddamn pretty. It's red. So I'm gonna wear that tonight. Ska hänga upp det på en galge också. Och jag öppnade garderoben. Och jag bara, here's my dress, Jacob. He liked it. Sa inte jag att jag nyss skulle börja mig klar? Jo, det sa jag. Men sen drog jag igång en periscope. Say hey! Yay! Vet inte om ni kommer kunna se er själva. Kanske. Hej. Jag får lite sällskap. Jag håller på att ladda min mobil så jag ska kunna spela musik. Men nu ska jag periscopa lite klart. Och sen ska jag börja med klar. Promise. Okej, okay, nu är jag i princip klar. Jag ska bara sätta på mitt läppstift. Och på mina skor och lägga ner allting i väskan. And I'm nervous. Nu är jag nervös. Gotta tell you, I'm nervous. Tog precis bort prislappen på mina skor. Tänkte att det var ofint att ha det på skorna när man går på guldis. Men alltså, I'm nervous now. How am I supposed to do this? Jag visste det! Jag sa det på min periscope. Jag visste att jag skulle bli nervös så fort jag tog på mig klänningen. And the dress is on and I'm nervous. Så här ser min outfit i alla fall ut. Måste byta batteri på min kamera. Sanna har ju sytten. Alltså, I love this dress. Den är väldigt, väldigt urringad. Så. Sorry. Men ja. Nu är jag, I'm nervous. Nu måste jag byta batteri på min kamera, lägga ner sista i väskan och vänta på att Jibo kommer. And then we're off. Gosh! Det är kul till mig. Okej, I'll see you soon. Nu är mitt läppstift på. Och nu ringde Jakob och bara, du måste komma ner till lobbyn och mäta oss, vi hinner inte komma upp till rummet. So I'm just gonna take our Red Bulls. För att jag köpte Red Bull till oss som vi kan dricka i bilen. Jag vet inte hur smart det är med tanke på att I'm nervous. Men okej. Panic. Nu ska jag skicka en bild till mamma, Signe och Sanna och ta på mig jacka och gå ner till lobbyn. Så att vi ser så kul till den. Nu har jag äntligen mött upp Chibu. Hej! Hey. We're in the cab and we're on our way and I'm nervous. I'm saying it again, I'm nervous. We have to cheer with you. Yes! Should I open yours? Yes! There you go, my love. Thank you. Och jag fick göra det anti-opening! Yeah. Cheers! Jag sa det på telefonen, jag vet inte om det här är bra för min nervositet. Oh my god, nej, man får typ hjärtklappning. Går du typ rädda mattan, så play live. I'm nervous. Det känns som att jag ska spilla Red Bull på klänningen. Så jag drömde en mardröm? Nej. Att jag hade en vit klänning och att jag spillde någonting, så när jag klev ut på rädda mattan så var den genomskinlig. Oh, that is... Det är så nightmare. Håll den där borta, heller att du spelar med dig i svarten. Nej, nu tror jag att vi ska be tacks för att föra spela lite musik. Och så ska vi inte bara gå här. Så vi ses sen. Nu har vi kommit fram till röda mattan. Hej! Det är så mycket folk här. Det är helt sinnessjukt. Helt sjukt. And I feel sure. Jag är fortfarande nervös. Men du är nu skakad också så här. Nej, men alltså, jag trodde inte jag skulle vara nervös. Men så bra. Här har vi redan en. Vad bra, hur är det? Oj!
skriker. Det är sjukt mycket folk här. Vi väntar på att vi ska få gå in mot röda mattan. Nu har jag gått ut på röda mattan igen med Chico. Hey! I'm so tall. You are gorgeous. You too. Vi har kört godis. Och kolla på alla som är här. Kolla vilka krigare det är. Kallt och folk har stått här. Ja men gud. Nu ska jag få ta lite godis med Jakob. Så much fun. Jakob är så jävla duktig. Jag hoppas verkligen att ni har sett för liven. Och om ni inte har det så kan man se den i efterhand. Så jag ska bara gå in nu. Jag skulle vara med nu här. Jag hade ingen aning om jag skulle vänta. Så nu ska jag gå in igen så jag har fått göra sitt jobb.